Gott. Fanta Exotic. Riktigt god. Ja, då vill jag tacka för detta som lovet för 2023. Jag trodde faktiskt att jag skulle köra 2022. Jag trodde jag var riktigt med här på serie. Fast det är ju 2023. Så att, ja. Jag vill bara tacka för sommarlovet 2023. Och så blir det sommarlov nästa år då. Vi får se hur sommarlovet blir då. För jag kanske ska byta jobb om ett tag. Nästa år, vi får se. Så jag vill bara stå tacka för detta sommarlovet. Och så blir det nya sommarlovsvideo nästa år. Så att ja, då tackar jag för detta sommarlov. Och så ses vi nästa video. För en måndag, en vanlig dag. Ja, vi ses nästa video. Och ja, detta är nutid. Jag spelar in som rollar upp sommarlov. Så att, ja, då tackar jag för den här videon. Och ses vi nästa video. Hej då.